Ja, så var det dags för oss att få träffa FN-filuren igen. Den lilla filuren med sitt magiska skrin. Jag undrar om han har något nytt uppdrag på gång. Såg du förra programmet när jag träffade chefen för FN och fick uppdrag att åka till Nepal med mitt magiska skrin? Då kommer du säkert ihåg Biren. Elefantpojken som hittar mitt skrin i djungeln. Hej! Det var mycket spännande jag fick vara med om hos Biren. Jag berättade för chefen för FN om Biren och elefanten som blev sjuk och blir skjuten med sömnmedel. Som tur var blir han frisk igen. Chokran. Och tänk, jag fick ett nytt uppdrag. Jag ska åka till Afghanistan. I Afghanistan. Ja, men hjälp, jag får inte upp locket. Aj. Det gjorde ont. Det här är mina busiga bröder. Det här är jag och min mamma. Jag heter Laila och är 5 år. Mina bröder slåss alltid kärskilt när vi har bråttom till dagis. Nu måste jag skynda mig. Jag vill inte komma för sent till dagis. Min pappa ligger på sjukhus. Hans fötter förstördes när en bomb kom på vårt hus. Jag saknar pappa jättemycket. Titta, vad är det här? Ett skrin. Det är visst någon i skrinet. Vågar vi öppna? Kan någon släppa ut mig? Hallå? Vi vågar inte öppna skrinet. Det kanske var något farligt där inne. Vi tog med skrinet till dagis. Fröken får säga hur vi ska göra. Snälla någon, släpp ut mig. Fröken visste inte heller vad det var, men hon tyckte att vi skulle se efter. Laila, för att du släppte ut mig. Jag sätter mig här bland barnen så jag inte stör. Barnen lär sig visst räkna. Vilka konstiga siffror.
نشان دادم یه تنبانه مامان درس تبو خان نسکه لیلا رکنه یک دو سیره پیدا کن عزیجه یا مسته سی افتر آفر Oj, vad duktig hon är. Tänk, hon är ju bara 5 år. Det har varit krig här i Afghanistan. Alla barn på dagiset har flytt från sina hem och nu bor de i ett stort tältläger som FN har hjälpt till att bygga. Det här är frökens dotter. Hon ska lära oss en sång som hon har hittat på alldeles själv. Jag undrar vad den handlar om. Nu är det Lailas tur. Bravo, bravo. Fröken har lovat att skriva mitt namn. Oj, vilka konstiga bokstäver. Ja. Lam. Lam. Wow. Wow. Re. Re. Nun. Nun. Chemisha. Filurin. Filurin. Afarin. De kunde. Jaha, nu är det dags för lite gymnastik. Här räknar de också. Fröken här tar hand om nästan 100 barn varje dag. När det är så många barn får alla inte plats samtidigt. Laila och hennes vänner får vara på dagiset 2 timmar om dagen. Sen kommer nya barn. När barn inte kan bo hemma i sina hus utan måste bo i ett litet tält dag efter dag, månad efter månad, så är det viktigt att de får något annat att tänka på än kriget och allt hemskt. Då är det bra att FN ger människorna både tält och mat och ser till att barnen får leka och göra lite roliga saker. Den här leken heter Vargen och lammet. Vargen försöker fånga lammet och de andra hjälper lammet så att inte vargen får tag på det. Nu är Laila lamm. Skynda dig Laila, spring! Ska jag hjälpa dig? Den här vägen, kom! Hon klarar det bra, va? När kriget kom till barnens byar så måste alla fly därifrån fort. De har nästan inte fått med sig någonting. Så nu gör de nya leksaker av strå och träbitar. Gurmi kuni famidil chishat
Jag undrar vad det här ska bli. Vilka fina glasögon du har gjort, Laila. Tänk att det går att göra egna leksaker bara av sånt som man har omkring sig. Vad bra. Nu måste nog Laila ta fram mitt magiska skrin. Det är dags för mig att säga hej då. Jag måste berätta för chefen för FN att barnen här längtar efter fred så att de kan flytta tillbaka hem igen. Hoppas att FN kan hjälpa till att ordna det. Hej då, Laila. Hej då. Va? Skrinet bara försvann. Både filuren och skrinet är borta. Har jag drömt? Var filuren verkligen här hos oss? Hoppas det var sant. För då kan nog chefen för FN hjälpa oss. Vi snart kan flytta hem igen.